vid vinternattens sköldgård. Stjärnorna gnistra och glimma. Alla sova i enlig gård, djupt under midnattstimma. Månen vandrar sin tysta bal, snön lyser vit och ful och grav. Snön lyser vit och tak, endast tomten är vaken. Står där så grå i ladugårdsdörren, grå mot en vita driva. Tittar som många vintrar förr upp emot månens skiva. Tittar mot skogen där gran och fur drar kring gården sin dunkla mur. Grubblar fast ej till är gåta över en underlig gåta. För sin hand genom skägg och hår skakar huvud och hetta. Nej, den gåtan är alltid svår. Jag gissar dig detta. Slår som om lägar en kort, lika sörja med tankar bort. Går att ordna och pyssla, går att sköta sin pyssla. Går till ditt hus och redskapshus, känner på alla låsen. Korna drömmar vid månens ljus, sommardrömmar i båten. Glömskap del och gick och töm. Hållet i stallen har fått sin kräm. Krubban han lutar över hus av doftandens löv. Går till stängslet för lamm och får, ser hur de sova där inne. Går till hönsen där tuppen står stolt på sin högsta pinne. Karl i hundfot halv och gott vaknar och lutar vatten smått. Karl och som förtjänar, det är de goda vänner. Tomten flyger till sista tre husbondfolket kära. Länge och väl har han märkt att det håller hans liv i ära. Barnens kammar han sen två nalkas till de sökta sig. Ingen vill tycka det är hans största. Så har han sett dem, far och son, ren genom många leder, slumrat som barn, men varifrån kommer de med liv med dig? Gåtan, släkten, följde på släktet snart, blomstrade, åldrades, gick, men var. Gåtan som inte låter ut att den kom så åter. Tyst i skogen. Och nej, han. Livet är just ett kryss. Blott från fjärran av korsens fall har ett helt sakta bruset. Tomten lyssnar. Och han har en dröm. Tycker sig höra. Tiden. Undrar vad källan ska vara. Undrar vad källan ska vara. Du vet en natt med köldhård. Stjärnor knittra. Glimma. Alla sova i enlig gård. Gott in i morgonen. Månen sänker sin tysta barn. Snön lyser ut och ful och glad. Snön